Programstart. Aktivera 10, 9, 8, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Vi hade vandrat i flera timmar genom det konstiga landskapet och vi hade inte sett några levande varelser annat än de två egyptierna. Då, plötsligt... Fan! Det var som... Egyptiernas stad verkade som huggen direkt ur klippan. Jag tyckte den såg helt fantastisk ut, men Peo var mindre imponerad. Va? Primitiv kåk. Rena hedenhös. Medan vi stod där och tittade omringades vi av ännu fler nyfikna egyptier. De verkar väldigt målmedvetna och ville att vi skulle gå mot staden. Så vi fortsatte in i det blåa, vimlande, okända. Ja, vi spelar boll, ser jag. Är det medicinboll? Jaha. Vi körde hinken, ja. Det var vi bra på sig. Kom igen, Peo. Lita inte på någon, som hinken brukar säga. Blåmesen, släpp. Jag kan gå själv. Ja, jag begriper. Vi ska in där. Jag tror de vill att vi ska äta. Ja, men då får vi väl göra det. Ja, men det går ju... Jättesmart, Peo. Trams. Det är ju rena dårpippin här inne. Efter att vi hade blivit bjudna på välkomstmat så ville egyptierna att vi skulle träffa någon. Vad vill han? Han vill att vi ska berätta. Om vad då? Varför vi är här, kanske? Ja, men ni är ju lite av en berättare, så... Okej. Vi har kommit hit för att leta efter grevens palats. Vad vill han nu, då? Jag tror han förstod vad du sa om grevens palats. Ja. Och nu vill han veta mer. Vadå mer? Det är nog bäst att berätta från början, Peo. För det är en tutande fånar. När Peo såg att egyptierna reagerade på att bli kallade fånar började han också fatta att de blå varelserna faktiskt förstod vad vi sa in i våra hjälmar. Och Peo började berätta på allvar. Jag jobbade på en rymdmack tillsammans med min fru Ulla. Då upptäckte vi avvikelseproblem i energiflödet. Och då tog Ulla... vårt rymdskepp och stack iväg ner till Benkes handelsstation. Benke. Men hon kom aldrig tillbaka. Min mamma. Jag tror verkligen egyptierna gillade Peos sätt att berätta, även om det var lite omständigt. Under tiden var Pax skepp på väg mot skogsplaneten. Och mamma började äntligen få kontroll över sitt liv ombord. Ja, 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 yes! Har du sett min annan strumpa? Ja, jag har lagt alla strumpor i sovmodulen i lådan längst ner och alla udda är till vänster. Men jag visste ju vad jag hade, den bredvid toastolen. Okej, förlåt, Pax. Gör inget. Jag vill ju bara vara snäll, men du, har du sett? Kolla, jag har fått fram riktigt rågbröd. Riktigt rågbröd. Lukta, lukta. Vad tycker du? Det luktar så gott. Det luktar som hemma när det är nybakat. Och kolla, det är massa frön här också. Det är så gott. Kom, nu ska vi se på massa goda grejer. Äta det. Oj.
får man bjuda madame på en liten morotsnitt. Vad fin. Men ärligt, vad är de bra för? Du känner väl till lite jobb för magen ger en glad start på dagen. Nej. Jag vill du ska smaka den. Gott va? Mm. Jag vet, det är jättegott, men egentligen så ska man börja med någon frukt. För det ger extra vitaminer så det sätter igång antioxidanter eller vad det heter. Åh, det här ska bli mums. Finns det inget sött? Jo, det finns honung. Men jag tänkte att man bara skulle ha lite grann i teet. Honung. Det är gott. Mm. Pax, hur är det egentligen med er ypsagonianer? Är det så att ni har någon annan typ av magar eller andra tänder och sådär? Nej. Vi gillar sött bara. Ja, jag borde ha gjort lite mer sött. Mm. Det blir lite enformigt med allt osött. Vet du, Pax? Jag måste bara säga att jag är jätteglad över att vi börjar få kontakt nu. Jag känner att det ska faktiskt bli roligt att landa med dig på skogsplaneten. Mm. Mm. Vill du ha efterrätt? En bakelse kanske? Ja. Jag håller mig i alla fall till grapefrukten. Samtidigt på planeten Yrgup hade P.O. kommit fram till slutet på sin historia. Vi lyckades komma undan i sista sekunden. Och då bestämde jag att vi skulle ta oss hit till den här karga planeten Yrgup. För på grevens palats, som jag tyvärr inte vet var den ligger, så tror jag vi kan få svar på alla de frågor som hittills har jäckat oss. Så därför, kära Yrguper, så ligger nu vårt och galaxens öde i era händer. Ja, eller tassar, eller vad ni nu har. Tack för uppmärksamheten. Storsnaven och de andra egyptierna var helt till sig över Pios berättelse. Pio! Tack. Vad gör han nu, tror du? Jag vet inte. Tror du han förstod vad jag sa? Ja, jag tror det. Tror han har vapen där bakom? Vi behövde inte oroa oss länge. Storegypen plockade fram något som inte liknade något vapen. Titta! En karta! Vart leder den? Kanske till grevens palats. Leder den till grevens palats? Okej. Okay. Och det här som sticker upp då, vad är det? Är det palatset? Uh-huh. Vad är det då? Om man så kan du inte fråga. Uh-huh. Jag tror att när vi ser den här klippan, då hittar vi snart grevens palats. Okej. Okay. Och det var fler presenter på gång. Först någon konstig blå grej som P.O. tyckte han kände igen. Titta, spettekaka. Och så fick vi någon cylinder som P.O. trodde var en cigarr. Och ett jättefint smycke som P.O. inte heller såg vixen med. Krimskrams. Som tur var struntade egyptierna i P.O.s kommentarer. Nu, när de verkar ha förstått vårt uppdrag. Har du landningskoordinaterna? 3, 7, 9. Solvindsavvikelse? 0,2. Ingångsvinkel? 13 grader. Du börjar få kläm på det här. Tack. Oj, kolla! Vad lik jorden där nere från den här vinkeln. Mm. Wow. Jo, Pax, jag tänkte att kanske jag skulle kunna få landa den. Och kanske en annan gång. Eventuellt. Ja, det är bara det att jag är så himla bra på att landa. Men jag känner bara att jag skulle så väldigt gärna vilja visa för P.O. Bill att inte jag är helt... värdelös. Ja. Tycker du också att jag är det? Nej. Du, kom, vi måste sätta på dräkterna. Medan Pax och mamma var på väg för att hämta förstärkningar på skogsplaneten var ett betydligt större skepp utsänt av triumviratet på väg mot mig och Pio på Yrgy. Hur långt är det kvar?
Går det inte att köra snabbare? Pressa vad det går ur kärran. Jag vill fånga Pio så jag kan åka hem. Fort! Fort! Nere på Irgip var det dags att ta avsked av våra nya vänner. Så ni stannar här nu? Ja, 1000 miljoner tack för all hjälp. Så det är alltså rakt ditåt tills vi ser den här klippan. Okej, tack så mycket. Hej då! Saviral! Skönt att få slut på tutandet. Jag tyckte det var gulligt. Som vi sa i signaltrupperna, framåt urs! Den där klippan ser ut som en kamel. Och titta där, en boxningsmatch. Det där är Hinken och det där är jag. Det där kan vara två som pussas. Det där är Pax och det är Krona. Det här ser ut som en papperskorg. Här kan vi slänga det här skräpet. Nej, vänta. Vadå? Ibland tycker jag Peo är ganska korkad för att vara en allvetande gaja. Jag var i alla fall övertygad om att det var en mening med prylarna. Så han fick lägga dem i min ryggsäck. Så, tror du vi är långt kvar? Ja, jag tror vi måste över den klippan. Oj. Tror du fixar det? Fröken behaga skämta. Du snackar just med en distriktmästare i orientering. Gubbängen 64. Nej, 65 var det. Du var det inte 66? Du har alldeles rätt. Jo, det var ju då Hinken blev med moped. Det är något konstigt med PO här på Yrgyp. Ena stunden pratade han som om allt var frid och fröjd. I nästa ögonblick tycker han alltid hopplöst. Oj, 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 oj. Kom igen nu, distriktmästaren! Jag önskar jag hade din ungdomliga entusiasm, Billy. Ja, men du har ju mig. Kom igen nu! Hurtbulle! Vädret på Yrgyp verkar vara väldigt ombytligt. Och nu började snöa igen, vilket inte gjorde vandringen lättare. Kolla, det verkar ha bott någon här. Ja, undrar varför det blev övergivet. Ja, de kanske gillar att bo tillsammans i stan och tuta och leka. Eller också vågar de inte bo så här nära grevens palats. Det kanske är för farligt. Tänk om de som bodde här är fångade i grevens palats. En del tankar kanske man inte ska säga högt. Det kändes lite obehagligt i magen. Peo, mm? Vi kommer inte bli fångade, va? Du, i signaltrupperna så kallas jag för ångan. Vet du varför? För din energi, kanske? Nej, men så fort det hettade till så gick jag upp i rök. Puff! Vi fick det här, Billy. Framåt! Urf! Så där ja, det var den PO jag ville ha med mig i letandet efter grevens palats. Samtidigt. Långt, långt bort på en annan, betydligt grönare planet. Inadekvat planetyta. Landningsförsök avrådes. Nej, det kan inte finnas något bra ställe att landa. Okej, vad gör vi då? Vi får parkera här uppe istället.